Kolla. Spöken, humpor, onda andar, häxor, lexikon. Läskiga saker. Superläbbiga grejer. Och vi... Hur peppade är ni? Vi... Superpeppade. Jag är kanske mest peppad av alla, för jag kan inte ens prata. Nu går vi ut i parken, okej? Okay? Ja, nu kör vi. Rosa potatisar. Läskigt. Det är giftiga. Giftiga potatisar. Om man äter dem. Det där läckna spöket vi har hemma som blinkar. Just det. Jättegulliga. Vi har fått höra att Liseberg är mycket läskigare än Gröna Lund till Halloween. Men spökena kommer inte fram förrän klockan 5 här. Precis. Så vi kommer ha en mjuk start, för klockan är 1. Ja. Så vi börjar med att åka massa kul. Lisebergsbanan! Ja, Lisebergsbanan nästa. Första menar jag. Inget spöke, utan en regndroppe. Ja. Men det är ju Göteborg och det regnar ganska mycket här. Precis. Vi får bara hålla tummarna för att det inte blir ett ösregn. Men efter regn kommer sol. Vad tittar du på? Du får gå och glor dit då. Är det alla pumpor? Ja. Det finns mycket att titta på här. Och det är många som kommer fram och vill prata och ta kort och sådär. Så nu när det ändå droppar lite ska vi passa på att åka Flaming Ride! Där man ändå blir lite blöt. Yes. Och jag som har på mig yllekläder idag, det är jättevarmt och skönt, men kanske måste ta på mig någonting annat känner jag. För jag vill inte ha blött ylle på kroppen. Nej, det blir lite tråkigt. Mycket blöt. Oj, den var en storlek för stor. Vi gör ingen. Den är jättebra. Nu börjar det verkligen regna. Oj, oj. Harry vill ha en ansiktsmålning för att inte spökena ska kunna skrämma honom. Han ska kunna skrämmas tillbaka. Blä. Så, du är klar. Tack. Hallå.
Vilken läskig typ. Harry, vill du kolla dig i speglarna? Nu blir du som är. Harry, vill du kolla i speglarna? Kom. Kom och kolla det här borta. Kaninzombie. Du ser ut som en mördare. Kom, zombie rabbit. Jag älskar att han hoppar lite då. Oj, nu börjar han gå in i sin roll här. Harry har verkligen en förmåga att gå in i karaktär när han får smink i ansiktet. Det märkte vi till Halloween förra året. Ja, verkligen. Tre! Ett, två, tre! Och jag också! Ett, två, tre! Valkyria. Harry är för kort, men det finns någonting där som du är intresserad av, eller hur? Kommer du ihåg? Åh nej, nu bara tittar han på sin ansiktsmålning. Momo, ja, just det. Momo är en fågel som är typ en Valkyria souvenir som Harry hittade i Valkyria shoppen när vi var här för typ drygt ett år sedan, ett och ett halvt år sedan. Och vi har lovat Harry att han ska få Momo idag, om den finns kvar. Ja. Håller tummarna. Och Alma ska nog våga sig på att åka Valkyria, va? Ja, jag hade tänkt det. Åka. Känner du dig morsk? Stursk? Modig? Ja! Ja, men vi kör då. Nu kör vi. Nu kör vi. Harry, ska vi leta efter Momo nu då? Jag ser den! Nu är vi på väg upp bakvägen på Valkyria. Hur känns det, Alma? Inte alls bra. Inte alls bra. Hej, hej. Oj, oj, oj. Här brinner en eld. Vi ser. Väldigt häftig miljö det här. Men alltså, du klarar Helix och du kommer klara det här. Jag lovar. Jag vet att du är världens modigaste. Får jag krama lite på Momo? Så var det inte. Tack Momo för kramarna. Jag behövde det. Är det här läskigare än spöken? Nej, helt ärligt inte. Det kommer gå jättebra. Åh, vilken härlig utsikt vi har, va? Ja, nu Alma.
Hur kändes det? Det var ju helt sjuk, eller hur? Ja. Just det där att man hänger liksom några sekunder ovanför det där stupet. Och sen så bara faller ner i den där röken, i det där hålet. Jag vet inte, grus. Ja, men jag hörde hur du bara skrek allt vad du hade. Det var jätteroligt. Jag tyckte det var så cool. Alltså när vi spände loss oss, då var du såhär, jag vill åka en gång till. Rekommenderad åldersgräns 11 år. Är du 11 år? Nej, jag är 5. Ja. Så du får sitta på mina axlar om det blir för läskigt. Ska jag hålla mig nära dig? Nej, men jag vill sitta på axlarna. Vill du sitta direkt på axlarna? Ja! Jag är förberedd. Okej. Två och tre. Okej. Alma, du håller dig nära mig. Får du ducka här? Akta tänderna. Man får inte ducka. Hej! Det här är då clownområdet. Ja. Ja. Kolla där. Oj. Det sitter någon på taket där. Här med clowner. Titta på lindans, jonglering, knivkastning, uppkastning, allt möjligt. Nu går vi vidare mot zombieområdet. Alma verkar inte rädd alls. Nej, jag är inte rädd. Vad cool du är, Alma. Är det där zombieområdet? Ja, precis. Här inne är zombieområdet. Jag åker hellre bland 4-5 gånger än att vara här. Ja, vi vänder om. Jag vet inte ens om vi hörs i det här skrikljudet. Nej, precis. Men det är lite för läskigt för både Harry och Alma. Så vi vänder. Ja. Oj, folk fotar oss här och följer efter oss och filmar med i vloggen. Det är liksom, dels är det läskigt med alla spöken, men sen ser det så mycket människor runt oss och folk tar upp kameror. Det är jättesvårt att vlogga här. Ja. Det är ju faktiskt så att vi kan ju inte ha med barn i vloggen utan föräldrars tillåtelse. Nej, alltså andras barn. Det är människor som smygfotar. Ja, de smygfotar inte ens, utan de står här och fotar. Ja, de står och fotar oss hela tiden. Ja, det gör det väldigt svårt. Vi försöker innan vi spelar in såna här vloggar att klippa bort det. För det är klart att vi träffar tittare hela tiden och pratar med dem. Men vi försöker ju filma en kul dag på Liseberg. Ja, och vi har jättekul. Det är superspännande. Och de har jobbat så mycket med den spöklika känslan. Verkligen. Nu har det blivit riktigt mörkt. Klockan är 7 och skogen har öppnat. Superläskigt! Det är alltså Lisebergs nya skräckattraktion utomhus. Den kan inte Alma och Harry gå. Absolut inte. Så vi har löst en medarbetare från Liseberg som kommer vara med dem medan jag och Johanna går. Vågar du? Ja, jag vågar. Vågar du? Knappt alltså. Inga problem. Inga problem. Vi går in i något. Nej, vi går inte in i något. Ja, vi kan gå in i något så här hängande grejer.
Det är fel. Nej, det här är rätt väg. Jag tror det. Nu får vi inte vara så. Det är hela tiden. Nej, jag får panik. Hit ska vi. Herregud. De är i buskarna. Jag vet. Det är det som är så hemskt. Att man går i den här buskagen. Det där var så läskigt. Skogen är lätt det läskigaste spökhuset jag har varit i. Och det var inte ens ett hus. Det var en skog. Det sjuka är att det är typ en liten skogsdunge. Ja, men det kändes som att man var i en djup skog. Ja. Alma och Harry hade aldrig klarat det där. Aldrig. Nej. Aldrig. Ser man att ni äter popcorn ur en pumpa? Ja. Vi är tillbaka på vårt hotellrum. Om någon undrar varför vi sitter i pyjamasar och morgonrock. Och Harry helt plötsligt är Harry igen och inte en zombiekanin. Alltså det var så skönt att bara duscha av sig hela dagen. Ja, det var väldigt intensivt. Mm. Vad tycker du om dagen, Alma? Den var super, men den var läskig. Ja, när liksom, efter klockan 5 så blev det väldigt läskigt i barken. Vårt Halloween-tema fortsätter här på kanalen. Missa inte det. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Kommentera, ställ frågor och ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hej då.